Hallå, hallå! Välkomna, välkomna tillbaka! Ska ni vara som i hela all? Det här är Grave Danger. Det ser kanske ut att vara ett helt annat spel, men trycker jag på Escaper, det är Minecraft. Det är helt sjukt vad folk kan göra i det här spelet nu för tiden. Det här är alltså en karta som var gratis på Bedrock Edition. Och jag har ingen aning vad jag gett mig in på. Men jag tänkte, gratis är gott, Grave Danger, så kul ut i grafiken. Vi kör, jag har valt en gubbe, så vi trycker play. Level 1, Southgate. Vad ska jag välja? Den kanske, level 1, normal. Okej, okay. Bra, då kör vi! Let's show them for a standing guard again while the others are partying. Gary won that game of rock, paper, scissors, fair and square. I am a knight and will honor this loss. They are you know that he always takes paper. Why did you take rock again? Well, I thought that since he knows that a cool band of always takes paper, that Gary would want me to think that he would be taking something else this time. And Gary knows that you know that he knows that you always take rock, which is why he tries to make you think he thinks you are taking something different. And so, he ends up just taking paper again. De pratar om sten, sax, påse. Och nu kommer det zombies tydligen. Did you hear that? Nice! Jag tror att det här är en tower defense karta någon slag. Close the gates. Close the gates. Good thing that the craftsmen repaired the gate. Oh. Jättesnyggt gjort. Okej, vad snyggt det är. Som en tecknad film i Minecraft. Det är helt sjukt vad folk kan göra i Bedrock Edition. Hold off the enemies so that we can evacuate. Soon as everyone is evacuated. You will fall back as well. Absolut. Nu är ju mig själv ju. Safest place. And we must protect the king. Ja, det ska vi göra. Guests. To defend against zombies, place traps along the path. Different traps can be placed in different locations. Okay. Like the floor, walls and ceiling. Ah, väggen också. Placing traps costs mana. You will gain mana by defeating the enemies. Over time, you will get new traps. Där, ja. Through unlocking different achievements. Ja, men precis. Då är det tower defense. Coolt. Jättesnyggt gjort. Så vart kan jag sätta det här? För vi har ju 250 kostar den här. Och jag vet inte vart de kan sitta och hur jag gör det här. Här är en dörr jag kan öppna. Och gå in här. Det vill jag inte göra. Där kunde det sitta någonting. Okej. Okay. Jag vill veta på vilka typ av block de kan sitta. Det känns som att han sa ju ceiling och sånt också. Typ här då. Fast det kanske inte är den här som kan sitta just där. Det här är nog bara en wall. Eller golvgrej kanske. Så vi sätter väl ut några sådana här. Och se hur det kommer funka. Vi sätter ut där också då. Alltså gissningsvis kanske jag... kanske jag kommer få slå också. Vi får se. Ska vi sätta ut den sista? Vi bara testar nu. Nu har jag satt ut alla mina pengar och så trycker vi start. Och jag har en staff och en hammer. Och staff skjuter jag med. Okej. Okay. Fan, snyggt gjort. Nu kommer de igenom här. Snyggt. Okej, okay, så det är bara att börja spöa på dem här. Det ser jätteroligt ut ju. Vad nöjd jag är att det här var gratis. Vad roligt. Nu går de på sidan, de är inte så bra. Jag får liksom skjuta in dem i spikarna typ. Och min lilla drakkompis hjälper till också. Så so that's cool. Men de trycker på F1, ja, då försvinner den igen. Okej, okay, jag kanske måste köra lite hammare här. Spöa på dem på det här sättet. Kanske lite enklare. Crit hit. Gud vad många de är. Det här kommer inte gå så bra. Det går ju riktigt dåligt. Jag kan ställa mig på den här. Så får jag pengar. Nice när jag mördar dem här. Så jag kan liksom ställa ut nya grejer. Ni får inte gå genom porten. Era äckel. Nej. Och du kryper utan ben, lilla äckel. Okej, okay, nice. Locked är den. Okej, okay, så kan jag uppgradera typ de här då, eller? Kan jag sätta ut fler? Jag har sett ut fler spikes. Där, okej. Okay. Där. Och där. Där. Nej. Bonk, bonk. Too close. Där, och sätter ut lite så här så att den... Jag har inga pengar nu. Nej, det har jag inte. Okej, okay, så du bara trycker igen, Isa. Så kommer den ny. Nu har jag satt ut spikar längs hela skiten här då. Så vi ser hur det går för dem. Kom igen då, gå in då. Där kommer de. Kan jag gå ut här? Nej. Vi kan redan nu börja skjuta då. Gissar jag på. Ja. Det är jättesnygga animationer tycker jag verkligen.
Spännande karta. Tower defense i sig är ju ganska roligt. Och sen när de gör det så här snyggt, då blir det något speciellt. Det känns som ett helt annat spel än med just Minecraft. Men det finns ingenting i det här som är liksom original Minecraft. Det här var ju mycket lättare. Gud vad lätt det var. 1300, men okej. Jag vill liksom typ uppgradera. Ska det bara starta igen eller? Kommer de igen här? Och det bara och Bah! Blir starkare ju längre jag håller in, tror jag. Ja, precis. När det låter klick, baff, då är det starkaste, tror jag. Ja, de dör typ med ett skott då. Nice! Och du tänder eld på dem, ja. Det jag har gjort här bak är att jag sätter dem mer tight så här. Så jag tänkte, då har de liksom ingenstans att gå på, de här dumma jäkla zombierna. För de verkar inte vilja gå här på de här, utan de vill bara gå i mitten. Så det är coolt. Coolt så. I like this karta. Very, very good karta. Yes, indeed. Alltså det är ju hur lätt som helst. Jag vill ha lite nya traps. Det kanske kommer nu. Nu har vi liksom lärt oss hur det funkar här. Okej, okay, nice. Så, play. Southgate. Ah, level 2, the streets. Prova den. That was quite a lot of zombies. Ja, det var det! Oh wow, they blocked the gate. Awesome. That gives us more time to evacuate the next part of the city. Oh, perfect. Splendid, marvelous. Would you like some scones? Nu har jag spikar, jag har arrow wall, aha, och barricade. Nice. Och jag har 1500, så de kommer gå härifrån. Och så kommer de gå så här. Och så igenom här. Åh, gud. Nej, de kommer gå härifrån. Okej, okay, nice. Så vi skulle kunna sätta typ arrow wall. Det är på de här, gissar jag på. Shish kebab, det är gott. Okej, okay, vi sätter mer spikes. Typ som jag hade gjort här då. Där och sen där, så att de sitter jättetajt så här. Så de får jättemycket spö. Där var det för tajt. Så kan de inte gå någonstans. Så kommer de säkert gå här. Men jag hoppas den här förresten kan stoppa dem. Nu har jag bara 100, så att nu måste jag ju starta. Sen kan jag få mer poäng då när jag börjar mörda zombies. Men nu trycker vi start. Och sen så springer vi iväg tillbaka. Springer tillbaka. Spring. Hopp. Stod någonting där uppe? Ska jag skjuta på det? Nej, jag tänkte ifall det var någonting man kunde låsa upp. Skär, de går ju på sidan här! Åh, jäklar vad pilar! God damn! Då skulle jag kunna stå och skjuta in dem i pilarna egentligen. Vad kostar en pil? Nej, det kan jag inte bygga nu, nej. Nu kan jag bara slå. De kommer förbi alla spikar. Så. Men nu, nej du, det lilla fruttsork. Okej, vi sätter en till arrow wall här. Så 1000 spänn till, så barrikad kanske här. Så att de får jättemycket stryk när de går här. Och sen spikar typ där, mitt på den där draken. Sen har jag arrow wall till. Vi skulle kunna sätta den här ifall de råkar smita förbi. Eller ifall den kanske skjuter aslångt här över, det vet jag inte. Det är 60 spänn bara, så att vi gittar. Och så tar vi och sätter igång en ny och rudda. Och så start, och så drar vi då. Kan jag få andra vapen, eller är det bara de här? Så jäkla stor hammare. Och den här också. Jättestor. Okej, nu ska vi se hur det här går då. Blä! Såja! Skjut in dem, ja skjut, precis, skjut in dem i hörnet där. Nice! Min lilla drakkompis är ju asbra att ha. Så tänker jag här när de kommer till barrikaden. Så kommer de liksom bli beskjutna och intryckta i barrikaden där, ja. Oh, det där var bra. Nice! Det där var riktigt bra. Kanske ska sätta någon typ av barrikad här också då. Om vi tar bort den där. Och sen trycker vi in barricade typ. You shall not! Tyst, du är skittråkig. Och så sätter vi bara en barrikad här. Undrar ifall de måste slå sönder den då, eller? Åh, spikar. Wow, den här kommer bli asbra. Barrikaden är också 3x3. Så kan jag inte göra så mycket här. Utan nu är det bara att trycka ut
så mycket spikar som jag kan då, gissningsvis. Du, så trycker vi in barrikad där. Och spikar... Har inte råd? Där, så. För då kommer de gå så här. De försöker gå över spikarna och få spö. Och så får de jättemycket spö här och så åker de in här. Vi kan kanske låta det... Vi kan låta det ske. Tänka nu. Det gjorde jag också. Jag sa det rätt ut när jag tänkte det. Det ska vi inte göra. Man ska tänka efter vad man säger först. Men det gör jag inte, jag. Jag kan inte stå för vad jag säger. Precis som när jag babblar nu om vad jag säger för någonting. Så... Ja, nu ska vi vara tyst. Nu ska vi se. Jag vill inte komma mer zombies, men det är ju på hard och sånt. Det är så man kan tänka mig. Det här var ju riktigt bra. Med spikarna här. Barrikaden där, ja. Såja. Såja, så ska det se ut. Så här ska det vara. Och här då. Spikar. Och pilar. Skjut pilar igen då. Vad är det för tunt i cooldown? Åh, jäklar. Ja, det här var ju piss enkelt. Okej. Jag tror inte jag behöver dem. Jag tror jag bara sätter igång direkt faktiskt. Jag har 1460. Jag vet inte om jag får behålla de grejerna till nästa bana. Men ska vi sätta ut massa såna här istället kanske. Sätter ut här och där. Och så typ barrikader så här. Här och där. Och sen sätter vi igång det. Det blir nog bra. Nu jäklar. Nu har vi byggt världens bästa tower defense här. För det här kommer de absolut inte förbi. Ska vi se här om de kommer förbi. Jag tror inte det. Hej. Haja. Haja. De där som kryper, de kanske kommer undan pilarna kvar på. Så jäkla mycket ljud. Snyggt. Alltså sådana här spel kan man ju sitta med i timmar. Typ så här Bloons Tower Defense. Det är ett fantastiskt spel. Så enkelt gameplay, men det är så jävla satisfying när fällorna funkar. Som här till exempel. Okej, nu tog de. Nice. Och så står vi och gör någon konstig dans här. Dans i dans i dans i dans. Oj, konstigt ljud. Hopp, då fick jag lite achievements här då. Det vet jag inte vad det kan vara. Tack så mycket för att ni kikade på det här. Grave Danger. Grave Danger finns på Bedrock Edition. Det var gratis, det har jag tanken i alla fall. Sen kanske det kostar när ni tittar på det här, men det vet jag inte. Men jag hade tur, så att det var helt gratis. Ha det bra allihopa, vi ses imorgon. Hej då!